Männen sköter grillen, va? Hon blir nästan lite blyg bara för att alla sex vill träffa honom. Varmt och gött. Var det varmt? Ja. Det är ju inte havsvatten här, vet du. Det jag har tänkt att göra på gruppdejten, det är ju att vi ska laga lite mat. Eller de, jag tänkte att de ska få laga lite mat till mig. Sen funderar jag på om vi ska bada lite kanske. Det hade varit lite kul om man får se alla tjejerna i bikini. Det hade inte varit så jobbigt. Det är upplagt för att vi ska visa sig i bikini. Han vill se hur vi ser ut detta. Men jag har inga problem med att visa mig i bikini så. Det gör inget. Jag tror han vill kika lite. Han är lite lurig, Jonathan. Nu vill vi se dig i så här förkläde här. Ska jag också ha det? Ja, ska vi? Ska du ha? Finns det förkläde till mig med? Det borde väl finnas, eller har du? Nej, strategiskt. Snacka om strategiskt. Det här är nog en av mina bättre dagar i livet, tror jag. Är det det? Ja. Tjejer som lagar maten. Han vill ju ha en hemmafru, så där vi vill visa vad vi gick för lite. Skål! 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 Skål för att ni ville komma.